Och nu, nyheter från Gärdekö. Jag kom nu. Här är vi. Har du blivit blind eller? Kom då. Ja, för du kommer till hönorna dina då. Ja, för du kommer. Och så bra då. Och så bra. Ja, men fan, vilken ut då. Ja, men den, hon kommer in igen. Ja,